Ja, då ska man försöka börja videoblogga igen. Jag har varit jättedålig på det, men det är bara på grund av att jag tycker att jag har sett ut som ett typ freak de senaste 2 månaderna på grund av att jag har opererat mina läppar. Men nu känns det bra så att jag är tillbaka. Ja, det är fredag och jag ska strax gå till jobbet. Jag är jättesjuk, jag har typ haft influensa, halsfluss och hosta, allt man kan tänka sig har jag haft. Men jag börjar känna mig lite bättre så att idag ska jag gå till jobbet. Idag tänkte jag faktiskt först säga att det är min antagligen sista blogg som blondin. Så kolla riktigt noga nu för så här kommer jag inte se ut. På tisdag ska jag bli brunett. Yay! Jag har bestämt mig, jag ska bli brunett. Det kommer säkert se helt sjukt konstigt ut. Jag kommer inte ens känna igen mig själv med tanke på att jag alltid varit blond. Men, jag lovar att jag ska uppdatera hur det kommer se ut. Vad ska jag göra idag? Jag ska tipsa om mina... Oh, gud, jag ser att jag har någon grej. Jag ska tipsa om mina 3 bästa makeup-produkter idag. Först främst så vill jag tipsa om en mascara. Så här ser den ut. Den är från YSL. Den heter False Lash Mascara och är helt super, super, super bra. Den är ganska dyr, men det är värt det. En sak som de har sagt till mig är att man ska öppna den så här och dra ut. Men du ska absolut inte dra av det överflödiga på toppen för att då kommer mascaran torka snabbare. Så att bara dra ner och sen ut. Den är jättebra. Du får jättelånga fransar och väldigt fina fransar som ni kan se på mig. Sen så har jag en till faktiskt sak från YSL. Den heter Tuscheklatt och tar hand om alla de här mörka ringarna som ni ser att jag inte har nu. För att man tar bara av den här, klickar några gånger och sen så blir det väldigt, väldigt snyggt. Man bara lägger på lite så här. Väntar några sekunder och sen bara brer ut så får man en jättefin highlighter. Jättenöjd. Många frågar mig vad jag använder för foundation och jag använder faktiskt ID. Så här ser den ut. Det är alltså ett mineralpuder och du öppnar, du tar en liten borste och ja, borstar på och det blir jättesnyggt. Det blir jättejämnt, du blir inte glansig och det håller sig typ hela kvällen. Det här är mina absoluta 3 favoriter när det gäller makeup och jag tycker absolut att ni ska testa dem. Som sagt, jag ska försöka blogga lite mer, videoblogga och jag hoppas att vi ses snart igen. Hejdå!